Lyftning av Bakari till Schiller. Schiller suger åt sig den där bollen. Skickar in i straffområdet. Och här borta fanns Nasir Mohammed. Och lätt mål för Al-Hassan Kamara fram till 2-2. Målet är alldeles öppet här vid bort i stolpen. Och Crespo med sitt andra ikväll. Och det här inlägget skar liksom igenom Gävle straffområde. Och försvarsspelarna blev lite stillastående. Och Kamara med mål igen. Här ser vi Schillers boll som går till Nasir Mohammed. Och här har ju både Nadou och Rauschenberg liksom checkat ut i försvarsarbetet. Nadou framförallt på sin egen födelsedag. Står och sover fullständigt. Låter Kamara smyga in bakom rygg på.